Vi är faktiskt supernöjda. Jag var väldigt osäker på en sån här dammsugare från början, för jag trodde inte att den gör jobbet så bra som den gör. Men det har funkat fantastiskt bra. Det är väldigt kul att komma hem från jobbet och se att golven är helt hårfria. En grym kompis. Och vi är verkligen så nöjda. Den har sin egen Smart Clean Base som den åker till för att ladda, för tömning av dammbehållare. Så smidigt. En funktion som heter Smart Mapping, så den målar upp en liten karta av hemmet så att man själv kan styra om man till exempel bara vill dammsuga i köket. Men som sagt, vi är så himla nöjda med den här. Och vi känner kanske inte att vi behöver vår gamla dammsugare längre. Jag rekommenderar verkligen. Tack!